Hej hej allihopa, välkomna tillbaks. Det här är Kobatroopa i Jostik. Staden som fortsätter växa. Vi har snart nått upp till 30 000. Det här är det senaste området vi byggde. Med en hel del hus, en hel del affärer. Vi har fortfarande väldigt hög demand på affärer. Av någon anledning så har vi det. Så visst. Vill ni ha affärer? Då får ni affärer. En snäll borgmästare, det måste jag säga. Jag ger dem exakt det de vill ha. Vi kan också fylla i lite mer industri här borta. Eftersom vi har ett väldigt högt demand på industrier också. Jag sätter ut det här området här. Jag hoppas att ni alla haft det bra och att ni också kollar in resten av videorna på kanalen. Vi har ju The Long Dark nu som är igång och även ny serie med klasse Infinity-servern som vi kör på. Vilket jag tycker kommer bli spännande. Och även uppskattas det om ni gillar och kommenterar på videorna. Gillar ni inte videorna så kan ni alltid trycka tummen ner. Om ni tycker att de är helt förskräckligt dåliga så går det bra att göra så också. All feedback välkomnas på den här kanalen. Kobatroopa och Tärnström. Hur var det nu med Tärnström? Har han gjort comeback än på YouTube? Nej, det har han visst inte. Han är lite seg. Sådär. När ska han ta tid och sätta sig ner 20 minuter och spela in något? Inte för min skull, inte för hans skull, utan för er skull, ni som tittar. Han har ju lite annorlunda smak på spel än vad jag har. Jag gillar ju såna här spel som är sega, tar lång tid och bygga fram saker och allt sånt här. Medan han, jag vet inte riktigt vad för spel han gillar ens. Gillar han tv-spel? Jag vet inte. Kanske han gör, kanske han inte gör. Lite affär. ursäkta mig. Satt en gris i halsen. Här. Men som sagt. Det vore jätteuppskattat om ni visade typ eran favoritserie eller ert favoritavsnitt av någon serie för någon vän till er. Så att vi kan bli mer och mer som växer på den här servern, på den här kanalen. Det skulle uppskattas väldigt mycket. Inte för att jag bryr mig så mycket om hur, jag aldrig brytt mig om hur många prenumeranter vi har. Jag tror jag, när jag la ner skapandet av videos ett tag så tappar jag vet inte hur många prenumeranter som unsubscribar bara för att jag inte gjorde videos ett tag. Det här är ju inte bra någonstans. Ska vi göra den här vägen till en enkelfilig väg? Man får bara åka, man kan bara åka åt det hållet på den. Jag tror jag kommer lösa mycket. Så oavsett om du måste iväg här så måste du åka in här igen helt enkelt. Vi får se om vi kommer flytta problemet härifrån hit. Nej, men som sagt, jag har aldrig brytt mig om prenumeranter. Om ni är 3000 som kollar eller om ni är 3 personer som kollar på min serie. Spelar inte så stor roll. Jag spelar den här, gör de här videorna för min egen skull och tycker att det ursäkta min hals. Jag måste bara ta en klunk här. Ja, jag spelar och gör det här för min egen skull för jag tycker att det är roligt. Som när jag hade uppehåll här på några månader hade jag inte tid att göra det. Och ja. Jag tycker lite synd om dem som faktiskt, oj, lagg. Tycker synd om dem som av er som faktiskt gillar videosarna. Att det blev en litet uppehåll, så att säga.
Men som sagt, jag gör det här för att jag tycker att det är kul att göra det här. Det är den största anledningen. Men vill du, som sagt, visa ditt favoritavsnitt på från den serien eller från den här kanalen, så är du välkommen att göra det. Ju mer som är med och ger feedback, desto roligare är det. Det är egentligen där jag tycker det är roligt, om man ska hårdra det. Nu blir det mycket snack om kanalen här i det här avsnittet. Nu har vi ungefär kört i 5-6 minuter här i avsnittet, men det kan vara kul att höra lite vad jag tycker kanske. Men ju, alltså det roliga tycker jag är feedback, oavsett hur många ni är som kollar, att ni som kollar, att ni skriver och är med och tycker saker. Det är det roliga tycker jag. All right. Jag kollar tillbaks på min video här om sisten, så har vi den här lilla stumpen vi byggde typ avsnitt 3 eller något. Som var meningen att den skulle gå ihop med den här vägen här sen. På något sätt. Eller ut hit tror jag. Var tanken. Oj, hoppsan, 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 hoppsan. Så vi bygger ut den här vägen här. Freeform Road. Eller vill vi ha den så tätt? Nej, det vill vi nog inte. Det är dumt med extra med extra korsningar bara för att vi bygger den härifrån. Typ härifrån. Dirt, kanske? All right. Och sen då bygger vi in den här vägen här. Vilket? Är det en... Ja, det var en dubb. Eller båda håll här. Så, nu kan folk äntligen använda den här bron som bara har stått och inte används till någonting. Just nu är inte så mycket trafik härifrån. men. Flyter på här. Ska se om det här har löst sig här. Ja, det ser ut att vara mycket, mycket bättre i alla fall. De här bilarna som kommer härifrån. Eller, det här är bussar som åker. Oj, vad mycket bussar vi har. Ah, ja. Så kan det vara. Jag vill fortsätta bygga ut på den här halvan här vi har. Bygga mer och mer områden här. Här har vi som sagt vårt lilla industriområde som vi har börjat bygga med vid äggrondellen här. Hur vill vi expandera från det här området är frågan. På ett naturligt sätt. Vill vi ha industrier hela vägen? Mm. Just nu så är det ju väldigt stort demand på industrier. Så det vore inte dumt. Men vi har det här området fortfarande som vi skulle kunna fylla med industrier. Jag tror vi gör det. Det är inte byggt som ett traditionellt industriområde det här. Men strunt samma. Vi köper det. Oj, med det här lilla lagget igen. Jag vet inte om det beror på en modsen jag har. Som kanske
gör att min dator inte gillar när jag kör alla mods och spelar in samtidigt. Jag tror det kan vara något sånt. Så. Jag väntar med lite att bygga ut den här innerrondellen. Den här biten här inne, kringlan här. Vi får se när vi gör det. Som sagt. Lite parker kanske? Aldrig fel. Min favoritpark den här. Enplupsparken. Det syns med de här som har lagt in i parken att man inte kan se bilderna på dem här direkt. Vi tar någon så här bautapark här. Se om de dingar upp här. Ding, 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 ding. All right. Jag vill göra ett husområde. Men vi har inget dement på hus än så länge. Bara affärer överallt. Okej. Mer affärer då. Får ni mer affärer här? Så. Jag ger folket det de vill ha. Hur ser det ut med våran soptreatment? Det ser bra ut. Ska vi börja kanske fylla ut? Eller fylla ut? Ta bort. Vad säger den här? No more room. Okej. Okay. Empty building to another facility. Den här är empty and finished. Okej. Okay. Då kan vi faktiskt ta och göra så här. Yes, ta bort den. Sådär. Bli av med våra sopberg. Det är ju våra mål. Vårt mål, så att säga. Och istället så sätter vi dit en sån här incinerator här. En extra. Gött, gött. Har vi namngett den här stället? Av någon anledning så dyker inte namnen upp. Förrän jag trycker på den här. Empire Heights. Kan du få heta. Rökiga gatan jag namngav förra gången. Kan vi ju fylla ut så att det blir hela det här området då. Vi leker lite med policies för att se vad vi kan använda. 420, hashtag 420. Har vi det området. Vi har även extra recycling. Och vi har den här. Vi bara testar lite. Vad gör den här till exempel? Increase decoration budget by 20%. Men med den här så får vi in mer skatt. Men används extra skatter där till polisen. Här kan vi liksom fine-tuna områden bara som de är. Industrial space planning. Allow industry to work even more efficiency by overlooking a few work safety laws. Doubles the amount of goods produced by the industry buildings. Upkeep 6 cent industrial building.
Sådana här kanske man kan ha på ett litet område, till exempel pingvinen. Pingvinen. Ger vi den. Why not? Nice. Fortfarande demand på affärer. Kan vi köpa en plätt till? Nej, vi måste ha 30 000 invånare till. Och vi ligger just nu på ungefär 900 kort på det. Så då sätter vi ut lite mer hus. Små hus i det här området här. Och vi kan sätta ut stora hus i det här området här. Gött. Med det här området, de här små ytorna jag satt ut nu, så hoppas vi att vi kommer upp i 30 000. Men just nu ligger vi negativt. Minus två folk flyttar in och ut här. Och fortfarande hög demand på affärer. Jag förstår inte riktigt det. Men är det så är det väl så. Får ni mer affärer? Klämma in det här utan att slå ner två byggnader. Den här då? Nej. Sunken Plaza. Där. Så ja. Perfekt. Blått. Det är så vi vill ha det. Blå områden är bra för oss. Vatten ser bra ut. El ser bra ut, men vi kan behöva ett nytt solkraftverk ganska så snart. Sopor som sagt ser bra ut. Sjukhus ser bra ut. Det här och det här ser bra ut. Kyrkogårdar. Fire safety. Är ju inte kanon i den här delen av stan. Ska vi sätta ut en brandstation här ute? Vi gör det. Vilket borde lätta på trycket här. Crime. Börjar vi få något kriminellt område? Nej. Skulle jag inte påstå. Elever. Ser bra ut. En med mellan en high school skulle ju kanske gå åt dock. Fast det ser ut som att vi har den här. Så är den helt capped. Det är fullt med high school students här. Så då bygger vi en precis bredvid. Så att det blir som en skola kan vi säga. High school. Den får heta high school. Edward. A. A. Edward. Och Edvard B. Sådär. Perfekt. Edvard A och Edvard B. Det är liksom som två olika hus här. Nice. Hur ser det ut med universitet? Även om vi har lite bristande i upptaget av universiteten så har vi gott om plats. Vi kan behöva ett nytt område sen. Hur ser det ut med våra busslinjer? Det ser okej ut. Vad klagar de här på? Not enough workers. Okej, de vill ha mer arbetare. Andra ord, mer hus. Ska vi göra ett litet husområde här nere. Längs med stranden här. Sådär. Gött. Jag vill liksom fylla ut det här området innan vi börjar bygga utåt här. Jag vill fylla ut det här området och det här området. Och sen när vi har fyllt ut de här två, då kan vi definitivt köpa den här plätten och bygga här borta. Men det är planen just nu för
Jostic. Tack för att du kollar. Hoppas att det inte varit för tråkigt med mitt snack om kanalen det här avsnittet. Vi återkommer nästa gång med ett helt nytt, färskt, rykande avsnitt. Som sagt, 900 invånare ifrån. Ny uppgradering. Vad kan det vara? Vi ses då. Ha det bra. Adjöket. Adjök.